Blir det någon liten sill över så kan vi väl smaka. Ta en liten till till oss. Nej, vi får väl se. Det gör ju inget ut. Ja, vad du taskar ju inte. Du kom... Det var ju 30. Nu kommer jag äta en natt, kan jag säga det. Nej, det får vi. Vi får smaka. Får vi det? Ja. Det här går precis inte. Ja, vad det var grund där. Titta. Ja, det hade räknat. Men vi tog 34 med och det gick med bli med fullt. Ja. Och sen ska vi ha mer lök. Mm. Bara toppa. Jag älskar med lök. Jag älskar lök. Vi ristar krossen här nu. Jag är med glad för lök. Du med? Ja. Om den har legat mörat här så är det ju så häftigt. Har jag nu tagit lök så kan vi offra det mesta. Ja, det är klart. Inget spara på för att sist så hade vi sparat på rödlöken. Vad blev det av den? Ja, det blev att soporna fick ju ta hand om det. Vad säger du nu? Rödlöken. Hallå? Jo, vi la den lite bak och hade vi frusit in den hade vi haft den, men nu ökte den där. Nu ska vi se, nu ska jag spilla. Det. Mm. Det doftar gott här. Men skinkan har inte börjat att dofta än. Kan ni ta lite till? Ja. Nej, men vi ska ha locket på med. Så. Man får gå och pressa lite så. Mm. Ja, men den kan stå. Låt den stå där lite i eftermiddag då. Ja, den får stå där och gosa. Ska lägga locket på bara så. Sådär. Ja, precis. Så!